Programmet visas i samarbete med adressändring.se, förflyttanmälan och adressändring på nätet. Och Maria Bingo, bingo på nätet. Och 118 100, sökhjälp via internet, telefon och sms. Alltså ursäkta mig, men egentligen borde ni vara här på plats ikväll på Solvalla den här underbara kvällen. Massor av supportrar har åkt hit från hela landet och anledningen är Sverigeloppet. Ett enda varv med gasen i botten. Nu kör vi. Senare ikväll har vi 7 lopp på programmet. Förutom V64 så kör vi en final i Sverigeloppet. 8 ekipage gör upp om 300 000 kronor. Och vägen hit har gått via uttagningslopp på 24 banor runt om i landet. Och så har vi 3 semifinaler här ikväll. Och hörrni, distansen Nybrink, den är intressant. Ja, det är kort distans. 1640 meter är kort distans normalt sett. Det gillar inte jag att spela i sådana lopp. De är hopplösa att analysera och inget roliga. 1140 meter idag. Du kan ju tänka dig bara vad jag tycker om det. Nej, det är rena rama Kalle Anka-loppet där. Jag tänker mig att du håller med, va? Ja, nej, jag gillar det här. Jag tycker att någon gång så här ett par gånger om året kan det vara lite sådana lopp. Det behövs lite förnyelse då. Det här är fart och fläkt i alla fall. Det är ingen som pullar upp, så att det, jag gillar det här. Avdelning 1 på V64-spelet är just en semifinal i Sverigeloppet. Jägersros representant Vincens är favorit. Hästen tränas av Hans Adelsson och körs av hans son Erik, såklart. Ska vi riva hela haket? Såklart! Som vi som vill ha mera skrik? Såklart! Ej, såklart! Ej, såklart! Det är frågan om inte Erik får en egen mic nästa gång. Ja. Men det är nog lika bra, va? Han verkar kunna det, va? Ett intressant race där Vincens är favorit före 3 Sam's Gregory. Ja, frågan är vilka tankar Erik Adelsson har. Alltså, resonerar man på något annorlunda sätt när det är en sån här distans som det här? Ja, man kan ju inte flåköra ändå. Han vet att han har startsnabba hästar innanför sig. Och, jag tror Erik är så pass kall så han söker sig i en position. Han kan inte ta upp för mycket naturligtvis, för att det går ju inte på sån där kort lopp. Men han vill ändå inte kanske trycka för mycket från början. 2 Dream Frances tar täten. 3 Sam's Gregory som är spelmässig utmanare till Vincens i alla fall. Är hårt betrodde på väg till täten. Vincens just nu etta i andra spår. I vida spår också nummer 8 Minnas Jocke. Men det är 3 Sam's Gregory som tar täten för Björn Goop. Det gloppera Dream Frances nummer 2. Och Vincens är på andra plats just nu. Minnas Jocke tredje. Vad tror du om Erik Adelssons möjligheter nu, Micke? För han sitter i rygg på ledaren i det här skedet. Ja, han måste ju ha lite tur för att få en lucka, men det brukar ju kunna bli luckor i såna här gäng. Och de kör ju för fullt hela vägen. Jag tycker ändå att det är fördel för Björn Goop som har ledningen. Men det var 08 fart första fem. 08,2 och det är till och med lite snabbare än vad det brukar vara. Ja, det är det ju. Och nu kommer ju förmodligen Erik inte, utan måste den utvändigt om ledaren stanna. Och, nu kör han ju taktiskt här, Björn Goop. Ja, titta, han tar upp sin häst. Det är bara att hoppas att Dagfinn Årum då har någonting att köra med. Så han, Björn måste köra undan här. Här kommer hela gänget i fatt. 3 Sam's Gregory ser dunderfin ut i ledningen. Medan Jocke nummer 8 är på utsidan. Längre ut i banan. Ja, försöker Foolish Fighter nummer 7. Nu kommer Erik Adelsson att få se dagens ljus. 4 Vincens har fått fritt och utmanar. Erik Adelsson kommer att galoppera Sam's Gregory. Och då är det ju definitivt klart Erik Adelsson kommer att ta en promenadseger här med 4 Vincens. Favoriten vann, hade han grejat även om inte Sam's Gregory galopperat? Ja, det hade han gjort. Det syndes tydligt och klart, så att det var avgjort innan. All right, vi tar ett snack med kusken Erik Adelsson. Det blev ju väldigt enkelt det där, Erik, såklart. Ja, såklart enkelt. Hur kändes det? Ja, inte sin hästen. Det var ju ett helt perfekt lopp för mig. Man vill ju inte bränna ur dem för mycket, de ska gå 2 gånger samma dag, men samtidigt är det viktigt att ta sig till final. Jag körde lite på chans och hade den tur som man ska ha.
Du, vad har pappa Hans gjort med den här? För han har ju blivit, tycker jag, kraftigt förbättrad sedan han kom ner till Malmö. Ja, han har ju haft ett problem med ett framknä och det har blivit lite bättre. Men framförallt så ska vi komma ihåg att det är ett helt annat motstånd nere i Malmö än det är uppe i Stockholm. Och nere i Malmö så känner han väl sig lite som kung. Han kan sitta i ledningen och bestämma lite, medan här uppe så är det alltid någon varg som kommer och hugger honom. Grattis och lycka till i finalen. Tack så mycket. Ja, Jägersros Vincens vidare och Visbys Renn också vidare från den här semifinalen. Det gick snabbt redan i semifinal 1 där Halmstads Goresuno vann på 10-9. Ja, blåser till ledning ganska snabbt och har ju vunnit på den snabbaste tiden och vinner ju klart under drivning men säkert. Vidare också Kalmars Bruce Kroot och Solvallas Florens Broline. Från den andra semifinalen så gick Färjestads Greve Hamilton vidare tillsammans med Umeås Watertopkan nummer 5 och Michael Jonsson, Skellefteå-travets representant. Finalen kommer efter reklamen. Nu till V64-2. Struken här nummer 14 och vi har en favorit i det långa loppet över 3640 meter som har 12 meter Frasse Filiokus. I sulken sitter Per Lennartsson. Ja, vilka ytterligheter. Nu handlar det om 3640 meter som Frasse Filiokus, favoriterna och de övriga ekipagen är utöver. Och det här gillar du, Nybrink. Ja, det här är betydligt roligare än sprinterlopp. Det här är kul att analysera och så hinner det hända saker i loppen också. Och du tycker det är inget kul alls? Nej, från ett extremt pang på rödbetan lopp så kan det här, risken är att det kan bli ett sömnpiller. Bognor Regis tar hand om ledningen inledningsvis för Torbjörn Jansson. Gjorde det mycket bekvämt. Titta till favoriten som är i tredje spår för Per Lennartsson, en bra bit ner i fältet. Lennartsson har ju tur här om någon kryper ner på innen, annars är han lite illa ute, fast den är tidigt i loppet i och för sig. Ja, det är väl så att man vill väl gärna ligga i andra spår, på innerspår, och nu är han tvungen att backa och hoppas att han hinner ner det, vilket han gör också. Och fyller de på nu så kan det bli en vettig position. Nu kan det nog bli körning här då Berglöf har hamnat utvändigt och vill trycka på. Han gör det för att eventuellt skapas en lucka bakom eller får överta ledningen. Ja, Berglöf pressar rejält med Rappa nu i utanpå Bodnor Regis som fortfarande har ledningen 500 meter på 17-3. Nu går det snabbare i rygg på ledaren 1X Bore. Berglöf ger upp och tar ner sin som trea på innerspår. Djup ner i fältet, näst sist i andra spår. Där sitter favoriten. Drygt 1400 meter återstår av V64s andra avdelning. Det har inte hänt någonting. Torbjörn Jansson har kollat på rätt bra. 16-4 första varvet, 17-4, 2000 meter och favoriten Frasse Filiokus nummer 12 är trea i andra spår. Ja, det, och han har inte behövt gjort någonting naturligtvis. Så kommer väl då han stöter förmodligen att få ut Dag Finorum i Skogsbacken Seinar som han har framför sig och på det viset får draghjälp. Fem Valerås och får ett tungt lopp utan på ledaren Björn Goop rycker av hästens öronkappa redan nu när ett varv återstår av loppet. Skogsbacken säger nummer 11 2 i andra spår, sen 12 Frasse Filiokus. Bodnor Regis, vad tror du, Micke? Ja, jag tror att han kan greja det här. Det är mitt drag i loppet här. Han har blivit väldigt hårt spelad. Det är en stark häst som satt fast senast. Ja, det är frågan om den där lilla tryckaren han fick i början har kostat honom segern. Vi får se. Nu kommer de här i avancemang. Hela gänget i stort sett. 11 Skogsbacken Seinar drar tåget. Har med sig 12 Frasse Filiokus. Därefter provar också 10 Special Cat. Men det är den första ser seg ut faktiskt. Men Lennartsson har ju inget att skylla på egentligen om man skulle torska. Han har fått en underbar resa och det är en stark häst Frasse Filiokus som bör trivas på den här dryga distansen. Bognor Regis leder fortfarande, men titta på Björn Goop. De är fem Valerå och som fortfarande ser rätt okej ut. Rappa nu i finns som två i andra spår utan lucka. Frasse Filiokus nummer 12 provar då i fjärde spår och bakom sig nummer 10 Special Cat. 11 Skogsbacken Seinar kämpar på i tredje spår. Men det är Bodnor Regis som leder vid upploppets början. Nu kommer de här. Fem Valerås och i andra spår. Rappa nu i får ingen lucka. Mitt i varan 10 Special Cat som tar meter för meter. Stefan Sörekvist kommer in och 10 Special Cat har god fart och kommer att slå klart. Klorna i ledaren, Sörekvist grejade på linjen med 10 Special Cat, en överraskning i V64-2. Och Nybrings program ligger där nere någonstans. Det hjälpte inte att jag skrev, jag såg att han skulle torska, det var uppgivet på något sätt. Det är ingen speedkula Special Cat direkt som håller farten. Han gör ju det, att det var då ett jämnt hårt tempo plus den här körningen då första biten var ju bra för honom och
Bogno Regis här höll ju strålande. Det gjorde även Valeroso tycker jag. Och sen ser vi ju då i rygg, Nybrink har vi väl... Rappanui fast med rubbet, hade ju vunnit med lucka, det kan man se. En annan sak som jag tänkte på, vilket lopp var roligast, V64-1 eller V64-2? Det här var ju mycket roligare. Långlopp är bäst. Ja, men det hade varit bättre om det var lite kortare för dig, för då hade ni vunnit. Det har du rätt. Det fick du. 1-0 ändå. Ja, det var det på hugget. Vi tar oss an avdelning 3 vad det gäller V64-spelet då. Struken är nummer 6, Rocky Ribb. Här har vi en klar favorit i Björn Goops, nummer 5, Genoa Broline. Han är väldigt klar favorit Genoa Broline här, och det är väl mycket beroende på den senaste insatsen, för riktigt bra. Ja, han gick en stark långspurt då. Det är spåret i starten nu som är det stora avbrett, femte spår. Han såg tveksam ut inledningsvis, 5 Genoa Broline, men nu travar han på ett bra sätt. 4 Lass Joker tar täten inledningsvis, utanpå nu 7 Gandalf Pil. Sen har vi favoriten Genoa Broline som tvåa i andra spår i nuläget. Vi har dem inne i kurvan, ryggledaren 2 Backboy. Längre ner i andra spår, 3 Winner Farming som är betrodd, är trea i andra spår för Pelle Lennartsson. Då har vi de här ur kurvan, då är 7 Gandalf Pil på väg till ledning. Erik Lindegren vill släppa med 4 Lass Joker, ny ledare. 7 Gandalf Pil på väg till passering 500 meter och favoriten travar utvändigt som etta. Har bakom sig 3 Winner Farming, 500 meter då. 1.16,1 samtidigt som vi har avancemang i tredje spår. 13 Carolina Queen som är på väg fram, och nu blir det körning i täten mindre än 1500 meter till mål. Då var de ute på den sista bortre långsidan. Micke Lindmark ger upp med Carolina Queen som aldrig kom ner i andra spår. 500 meter travades på 16 och en varvet på 15.6. Fördel, vem Nybrink? Winner Farming är andra på utvändigt som har fått en perfekt resa. Jag tror inte favoriten grejer här från dödens. Det är ledaren att slå för Winner Farming. Vad ser du, forskaren? Ja, ledaren ser ju faktiskt bra ut, och vi ser att favoriten har kastat in handduken. Och, det är väl bara ledaren. Ja, ledaren ser jättebra ut där framme. Gandalf Pil nummer 7 för Roger Persson som har längden till godo på 5 Genoa Broline. Winner Farming ser seger ut. Vem kan något? Det är bara Persson på banan just nu. Roger Persson leder med 7 Gandalf Pil som pinnar undan är framme. Har flera längder till Evelina Kemptolf, Gary Brandon som avslutar bra. Skön seger misstänker jag för Roger Persson som sätter dit 7 Gandalf Pil. Grattis Roger! Ja, men tack så mycket! Berätta exakt hur skönt det känns att ta sin första seger på Solvalla. Jag tror inte jag kan beskriva det riktigt. Jag är lite skakig faktiskt. Det är helt otroligt. Man är ny tränare, startar igång i mars, och så har man en egen häst som man har köpt in på auktion och får vinna på det här viset. Ja, kan ju gissa själv. Det är väl som att bli ensam på V75 ungefär. Ja, det har aldrig varit, va? Så att, jag kan inte säga det. Men det känns riktigt, riktigt bra i alla fall. Jag vet något om en vinstgaranti som du har i din verksamhet. Kan du berätta kort vad det är för något? Ja, precis. Som nystartad tränare så gick jag och stack ut hakan lite grann och gav mina ägare en garanti på att om jag inte vinner med deras häst genom 3 månader så ska de få 10 000 tillbaks. Och hur har det gått? Har det gått bra? Ja, det är en tillbaks och en som jag lyckades infria då, så att säga. Nej, men den gäller fortfarande om det är någon som vill pröva. Ja, det är härligt. Nu blir det lite svajig på spelet. Han undrar om du har en vinstgaranti om han spelar på din häst också, om du torskar. Alltså, nej, men är det vinstgaranti på hans tips så då ska han nog kunna bli till jag. Nej, tyvärr inte. Ja, det är bra, Roger. Jättegrattis. Ja, tack så mycket. Grattis. Han är sköning Roger Persson. Där har du något att fundera på, vinstgarantin där. Jag skulle kunna ha det, men problemet är de här killarna, kuskarna, de kör ju för dåligt helt enkelt. Det skulle bli dyrt för dem. Om en liten stund så blir det dags, eller är det dags för Sverigeloppet final. När vi är tillbaka, nu tar vi en kort paus.